Alexander, min gosse. Du har i närvaro av din syster och Justina beskyllt mig för att ha mördat min hustru och mina barn. Va? Vill Justina upprepa sin berättelse? Alexander påstod att han hade sett den döda biskopinnan och hennes barn. Hon talade till honom. Hon sa att hennes makers högbördighet biskopen i vredesmod hade låst in henne och barnen i dåvarande sängkammaren. Utan vare sig mat eller vatten. På femte dagen så försökte hon fly genom fönstret men drunknade under flyktförsöket. Nå, Alexander, kände du igen berättelsen? Nej. Så du påstår alltså att Justina har vittnat falskt? Hon kan ha drömt. Är Justina beredd att med ed bestyrka sin utsago? Ja, i högbördighet. Det är bra, Justina. Fanny, har du hört Alexanders berättelse? Nej. Så du vidhåller alltså att Justina har antingen ljudit eller drömt? Ja. Vill du komma fram hit till bordet, Alexander? Är du beredd att gå ed på din utsago? Självklart. Det är en dödssynd att svära falskt, Alexander. Det kallas för mened och bestraffas hårt. Jaså? Lägg din vänstra hand på Bibeln och säg efter mig. Jag, Alexander Ekdal. Jag, Alexander Ekdal. Svär vid den heliga skrift och den levande guden. Svär vid den heliga skrift och vid den levande guden. Att allt jag sagt, säger och kommer att säga. Att allt jag sagt, säger och kommer att säga. Är den rena sanningen. Är den rena sanningen. Alexander, min gosse. Du minns att du och jag hade ett angeläget samtal för ungefär ett år sedan. Det gällde vissa moralfrågor. Något samtal var det väl ändå inte? Hur menar du? Biskopen talade och Alexander teg. Teg och skämdes kanske för sina lögner. Jag har blivit klokare sen dess. Du menar att du ljuger bättre? Ungefär så. Jag förstår inte vad du föreställer dig. Tror du att man ostraffat får skända en annan människas heder? Jag tror att biskopen hatar Alexander. Det är vad jag tror. Så det är vad du tror? Då ska jag berätta någonting för dig. Någonting som kanske kommer att förvåna dig. Jag hatar dig inte. Jag älskar dig. Men kärleken, vill säga den kärlek jag hyser för dig och din mor och din syster, är inte blind och inte mjäk. Den är stark och kärv, Alexander. Hör du vad jag säger, Alexander? Nej. Felbedömer du situationen, Alexander. Jag är nämligen mycket starkare än du. Det betvivlar jag inte alls. Jag menar andligen starkare. Därför att jag har sanningen och rättvisan på min sida. Alexander. Du förstår att jag vet att du kommer att bekänna om en stund. Och du kommer att uppleva din bekännelse och ditt straff som en lättnad. Du är ju en klok liten man, Alexander. Och du inser egentligen att spelet är förlorat. Men du är stolt. Envis. Så skäms du naturligtvis. Jag har glömt vad det är jag ska bekänna.
Jag ser det så. Vad vill biskopen att Alexander ska bekänna? Du vet att jag har medel till mitt förfogande. Det visste jag inte, men nu vet du det. Du förstår att det är min barndom, så var man inte så hjärtnupen. För då hade vi rottingen, och den finns här också. Det är en helt vanlig beskedlig mattpiskare, men den kan dansa rätt bra. Om inte det hjälpte så hade vi ett annat medel som var kurant. Nämligen resinoljan, du ser flaskan stå där och där i ett glas. Man blir ganska beskedlig när man har tagit ett par klonkar av det här. Och hjälpte inte det så hade vi en ganska mörk och kall skrubb. Där man fick sitta några timmar tills råttorna började nosa in i ansiktet. Varför måste jag straffas? Det är ju alldeles självklart, min goss. Du har nämligen en svaghet i din karaktär. Du kan inte skilja lögn från sanning. Än så länge är du bara ett barn och dina lögner är ett barns lögner, hur fasansfulla de än är. Men snart är du en vuxen man, Alexander. Och livet straffar lögner utan kärlek och hänsyn. Straffet ska lära dig att älska sanningen. Jag bekänner att jag hittar på det där om att biskopen låste in biskopinnan och barnen. Erkänner du också att du begått mened? Jag gör väl det. Nu har du vunnit en stor seger, Alexander. Segern över dig själv. Men vilket straff väljer du? Rottingen, resinoljan eller mörka skrubben? Hur många slag får jag av rottingen? 10 slag, varken mer eller mindre. Då väljer jag rottingen. Ta 2 kuddar där. Lägg på bordet. Knäpp ner byxorna, Alexander. Böj dig framstup. Res dig upp, Alexander. Du har något att säga mig. Nej. Du ska be mig om förlåtelse. Det gör jag inte. Då måste jag ju slå dig tills du kommer på bättre tankar. Kan du inte bespara oss båda en så obehaglig upplevelse? Jag ber aldrig om förlåtelse. Du ber inte om förlåtelse. Nej. Lägg dig framstup, Alexander. Nå, ber du mig om förlåtelse nu då? Ja. Knäpp dina byxor och snyta dig. Justina, hjälp honom med nästuk. Nå, vad har du nu att säga? Alexander, biskopen om förlåtelse. Tala högre, Alexander. Jag vill att alla ska höra din ångest. Alexander ber biskopen om förlåtelse. För lögnerna och meneden. För lögnerna och meneden. Du förstår väl att jag har straffat dig av kärlek? Ja! Kyss min hand, Alexander. Får jag gå och lägga mig nu? Ja, det får du. Men du förstår, för att du ska få tillfälle att i lugn och ro tänka över dagens händelser, så ska du sova på vinden. Justina kommer att ordna med en madrass och en filt. Och 6:00 i morgon bitti kommer Henrietta och låser upp dörren. Och så är du fri. Är det bra så, Alexander? Jag kör, vad det heter!